Ja, välkommen till The Beer Hellings YouTube-kanal som handlar om öl. Jag tänkte nu göra en recension av en västkust-dipa från USA. Liksom i vanlig ordning då. Och då är det denna pjäs från Sierra Nevada som släpptes liksom ganska nyligen på Systembolaget. Och det är då liksom Sierra Nevadas Hoppolet Magnum Edition. De har ju släppt det här tidigare i andra versioner. Och den här då, jag vet inte om det är liksom en Magnum Single Hop. Jag har aldrig druckit Magnum Single Hop. Däremot har jag själv bryggt öl med Magnum. De flesta använder ju Magnum som bitter i, va? Alltså i början koket då för att utvinna bäska. För att det är liksom Magnum. Den kommer ju ursprungligen från Tyskland. Nu odlas det väl i USA också, men liksom alfasyran liksom 12-14, tror jag bryckte den också, var det 15% när jag använt den. Ju högre alfasyra det är, desto mer generellt sett, desto mer bäska kan du utvinna under koket. Så normalt sett använder vi den som en bitteriva på grund av att den är billig, eller generellt billig, hög alfasyra, så mycket bäska. Och du behöver inte använda lika mycket av den då eftersom det är hög alfasyra. Ja, det blir intressant att se en single hop. Jag har läst om den att det är ganska klassiskt så här toner av den liksom tallkåda, grapefrukt, så här klassiska. Därför tror jag att det kan gifta sig bra i en West Coast IPA då, just i de här gamla klassiska humlaromerna då. Vi kanske inte ska säga så mycket mer. Ska vi hälla upp den i glaset och se vad den liksom frambringar för aromer. Så är så. Ja. Ja, det är label out. Oavsett vilket håll vi händer då. Sådär, fin. Typ 5 fingrar skulle jag säga. Jag tycker att de hällde upp ganska kraftigt här. Bara för att få ut lite kolsyra här. Ja, men färgen är väldigt fin. Ganska ljust bärnstensfärgad. Inte bärnstens heller skulle jag säga. Den är snarare guldfärgad. Jag vet inte, jag är lite... Undrar om inte den ser lite ljusare ut på i verkligheten en kamera, men nej, det kanske är ganska naturtroget så att säga, men ni ser ju här på baksidan, den är ju helt klar, mina fingrar man ser igenom den. Det ser ut som en klassisk liksom West Coast Deepa, troligen lite modernare än kanske för 20 år sedan i och med att den är lite ljusare då, den är inte så mörk. Men troligtvis har de ändå karamellmalt i den här då. Vilket är kutym i liksom den här stilen just av åskål, väskostipor. Men ska vi inte säga så mycket mer, det är vi liksom tar och luktar på den och ser om den frambringar för aromer. Känner direkt den här åskåldipa, väskostipa tonerna liksom stickigt. Marmelad, mandarin, apelsin, grapefrukt, apelsinskal, liksom zest, apelsinzest, tall, granskott, tallkåda, persika. Jag känner bara här luktar så här väldigt potent, väldigt dank, lite så här majatoner. Tycker bara anmärkningsvärt vacker öl så här liksom. Oh, så otroligt fin. Och skumkronan ligger kvar här. Då har du en hel del malt i det här och karamellmalt för att få en bra skumkrona. En mycket potent doft här. Vi ser inte så mycket mer om dofter. Vi tar väl hugg i den här så gör den frambringar för smak. Ja.
Jag glömde säga den här, det är en DIPA. Det glömde inte alls säga, men jag glömde säga att den kan inte säga att det var 9,5%. Så det börjar liksom äntra trippel IPA-territorium. Och man känner ju liksom att det är potent. Alkoholen är ju liksom påfallande, men inte så att den obstruerar liksom. Så att det funkar ju, jag tycker liksom att när alkoholstarka West Coast funkar bättre än alkoholstarka New England, på grund av att du har ju liksom här pressutma från malten drar igenom på ett annat sätt. Sen har du också bäskan och här liksom det är så här åskol deeper, har den här karamelligheten, den här knäckiga smaken också. Men, vad säger jag? Det är liksom klassisk smak, som sagt. Lite persika också, aprikos, torkad ananas. Marmeladig. Ja, intressanta smaker som första gången. Om det är liksom Magnus Singelhopp så är ju liksom positivt överraskad i tanke på att liksom jag bara läst att Magnum ska vara ganska kärv och liksom harsh, eller man ska säga, att använda som aromhumle, att den är bäst lämpad då för bäska. Men det funkar ju väldigt bra med sån här klassisk West Coast DIPA stilmässigt då. Så kanske mycket av den smaken, så jag känner fruktiga smaken kanske också, den här grapefrukten och citrusen i kombinerad med den här karamelligheten. Kanske inte är så mycket persika i Magnum skulle jag tro. Lite passionsfrukt också, men också kan vara i kombination med den här karamelligheten och rundma sötman från malten skulle jag tro. Jag tror den kostar typ 33 spänn med panten här på Systembolaget. Ska se när den är burkad. Den är burkad 8 januari 2024. Så att den är ju cirka, det är idag den 5 april, så cirka 3 månader. Så det är ändå kutym, så att säga. Såklart har den här varit bättre färsk, så är det ju. Speciellt när man använder liksom singelhopp. Så färsk kan den här vara en annan öl. Men fortfarande väldigt god. Spritigheten kommer igenom lite, men det är också kan jag med åldern att göra. 9,5%. Jag vet att jag druckit toppbullet tidigare, men då var det på flaska. Och jag tyckte alltid då att, jag tror det verkar som Systembolaget får lite färskare öl nu från Sierra Nevada. Jag minns när jag drack den här på flaska och jag är liksom föga imponerad. Jag tror det var på flaska. Men så var det liksom historiskt sett att flaskorna var väldigt gamla som kom till Systembolaget. Jag märkte många som kommer nu på Systembolaget, speciellt på burk men också på flaska, för Sierra Nevada är betydligt färskare. Ja, vad ska jag säga om den här då? Som sagt, den är ju 3 månader gammal, lite spritighet har ju, men jag älskar old school, liksom West Coast IPA. West Coast, Best Coast, bättre än alla nejpor. Alltid. Men, sagt, det skulle vara i färsk. Och spritigheten slår igenom lite. Om den var i 8%, kanske med den här åldern också, har det liksom varit lite mer angenäm. Inte för att den är oangenäm, men ni vet vad jag menar. Så jag kommer nog lägga den här på, amen, jag ska vara snäll, den och old school DIPA, West Coast DIPA. Jag tycker respekt att de ser en av och fortfarande kör den här stilen. Så att, ja,
Som sagt färskt. Kan det vara närmare 4. Men ja, är ju så här. Jag säger en fuck it. Och sen lägger liksom vi 375 på den här då. Så det blir hörnist overnight. Skål.